Jag åker till olika affärer. En berättande text med ordkunskap. Struktur, en berättande text. Skriv i presens, nutid, de flesta verben. Inte alla, men de flesta. Skriv en rubrik. Ett namn på texten. Börja med en inledning. Öppna dörren till texten. Kom in i min text. Texten ska handla om det här. Skriv information i olika stycken. Stycken är paragrafer. Information i olika stycken. Skriv en avslutning. Stäng dörren till texten. Nu är texten slut. Skriv namn eller signatur i slutet. Ordkunskap. Grannar. Det är de personer som bor bredvid dig. Nästa dörr, nästa lägenhet, nästa hus. Grannar. Unga, då är man inte gammal. Man kanske är 20-30 år. Behöver, då är det något man måste ha. Roliga saker, det betyder roliga aktiviteter. Något roligt man gör. Tillsammans. Då gör man det med någon annan. Man gör inte själv. En hel dag. Då är det från morgon till kväll. Stort. Det är motsats till liten. Stort, inte litet. Köpcentrum, det är en plats med många olika affärer. Gallerior, det är synonym, samma som köpcentrum. Bredvid, då är det nära. Det nästa bredvid. Alla möjliga, då är det många olika. Passa på, man tar chansen att göra något. Jag passar på att handla när jag är i centrum. Trötta, då vill man nästan sova. Man behöver sova. Ganska, då är det inte mycket, inte lite, mellan. Gallerior, köpcentrum, ungefär samma. Handlar, då köper man. Favoritaffär, då är det den bästa, roligaste affären jag tycker om. Olika sätt, då är det inte bara på ett sätt. Man gör på olika sätt. Man gör olika saker kanske. Närmsta, det är de som är nära, mest nära. Nära, närmre, närmst, närmast. Vilka affärer brukar du besöka? Kan du svara på frågorna? Bor du i en stor eller liten stad? Var brukar du handla? Hur kommer du dit? Tar det lång tid? Finns det IKEA i din stad? Brukar du åka någon annanstans och handla? Vilken är din favoritaffär? Åker till olika affärer. Nu ska jag berätta om
vilka affärer jag brukar åka till. Jag bor i Motala och det är en ganska stor stad. Det finns 3 gallerior i centrum. Min familj och jag brukar handla där på helgerna ibland. Min favoritaffär är Clas Ohlson för de har så roliga saker. När vi åker till centrum åker vi på olika sätt. Ibland åker vi buss och ibland cyklar vi. Det tar cirka 15 minuter att cykla och det tar ungefär 5 minuter att åka buss. Det finns inget IKEA i Motala. Närmsta IKEA ligger ungefär 35 km bort i Linköping. Vi har en stor bil så våra grannar brukar åka med oss när vi åker dit. Våra grannar är också unga och behöver många saker till sin lägenhet. Vi gör många roliga saker tillsammans med dem. När vi åker till IKEA brukar vi vara där en hel dag eftersom det finns ett stort köpcentrum bredvid. Där finns alla möjliga affärer, till exempel Lindex och Skorett. Då kan vi passa på att handla kläder, skor och andra saker som vi behöver. Vi äter och fikar också. När vi åker hem är vi trötta. Klara.